Det här är någon form av konsumentmakt det här, fast jag vet inte. Nu är det Tommy, telefonerar hos vårat nya morgongäng. Klockan 7:25, ja det är Tommy, telefonerar. Vilken jingle jag gjorde. Ja, jag vet. Lycka till nu. Tack. Lycka till. Ja, tack. Välkommen till Kiero, pratar med Alexander. Hej, det är jag. Hej. Hej, jag har ont i magen. Ont i magen? Ja, jag var och besökte IKEA i Kållered. Ja. Har du varit där? Nej, det har jag inte. Nej, det är väldigt mysigt. Jag var där och gick omkring och sjönk ner i ett skönt vardagsrum med ett bönformat vardagsrumsbord och en liten soffa i vinkel. Mm. Hamnade framför tvn. Ja. Och så blev jag sugen. Det stod en skål frukt framför. Ja. Och då högg jag in på en... på ett smarrigt päron som låg där och såg gott ut. Mm. Du, jag fick ont i min mage. Det är inte riktiga frukter som ligger framme. Men du, det är bra om man skriver med det. Ja. Obs, om den ser god ut, ät inte, den är gjord av plast. Vore jättetrevligt om du kunde möta upp där. En annan grej. Sen gick jag vidare ut och i utställningshallen finns ju olika typer av badrumsattiraljer. Kan tala om det mellan fyra ögon. Toaletten där gick inte att spola i heller. Bra om ni skriver det. Observera, den här toaletten är ur funktion. Okej. Okay. Finns tejp man kan köpa och stänga av också så att man inte gör det misstaget. Det är såklart. Kan du vara vänlig och ta med allt det här så att folk vet, så att inte fler äter upp de päronen? Ja. Det är bra. Skriv stort och tydligt så att många kan läsa det. Tack så mycket för hjälpen. Mm. Hej. Ja, det är Tommy. Telefonerar bara hos nya morgongänget på Mix Megapol Göteborg.